och välkommen tillbaka till Storytime. Jag är tillbaka. Förra veckans avsnitt blev kaos, eller ja, det kom i måndags, men allting gick fel. Så att ljudet var lite off, ljudklipp försvann, så att det var lite svårt att hänga med i storyn, så jag beklagar för det. Jag kommer aldrig redigera ett avsnitt på samma sätt, kan jag säga. Men idag bör allt funka som det ska, och jag har en jättespännande story till er. Halloween-dekorationen är borta, det är bara Storytime-spöket som står här borta. Med det sagt tänker jag att vi ska sätta igång. Glöm nu inte bort att snälla gilla videon och kommentera. Det hjälper Storytime väldigt mycket och jag uppskattar att man i alla fall gillar videoklippen. Men nu så sätter vi igång. Jag började med metalldetektering som en hobby. Efter vad jag fann ångrar jag. Jag är en 52-årig änkling som gick i tidig pension förra året på grund av medicinska problem. Till en början var jag överlycklig över min plötsliga frihet från ett jobb jag alltid hatat. Men det dröjde inte länge innan nyheten bleknade och jag snabbt blev uttråkad av min överflödiga fritid. Jag hade inte mycket av ett socialt liv, inga riktiga vänner och min fru och jag hade aldrig några barn. Jag bestämde mig för att ta upp en hobby för att hålla mig sysselsatt. De flesta männen i min ålder skulle börja spela golf eller fiska. Eller vad som helst. Men ingen av de här sakerna hade någonsin intresserat mig. Sen fick jag en idé. När jag var 12 år genomgick jag en fas där jag var besatt av metalldetektering. Jag kommer inte ihåg vad som fick mig att börja. Förmodligen något jag såg på TV eller någon bok jag läste om en begraven skatt. Jag bara blev tvungen att skaffa en egen metalldetektor. Slutligen, efter mycket tjat, gav mina föräldrar med sig och köpte mig den billigaste varianten de kunde hitta. Jag kan fortfarande minnas hur överlycklig jag var och alla timmar jag spenderade med att skanna vår baksida med min nya leksak. Övertygad om att jag skulle avslöja någon otrolig skatt. En gömma av guldmynt. Begravda eller någon 1800-tals pirats förlorade byte. Jag med facit i hand antar jag att mina förväntningar var något orealistiska. Särskilt eftersom att jag växte upp i förorten där husen inte var allt för gamla. Onödigt att nämna, men jag hittade aldrig något särskilt fantastiskt. Gammal skrotmetall, dragspolar, spikar och några moderna mynt. Och som med de flesta barndomsintressena växte jag ur det. Detektorn hamnade i min garderob för att samla damm och jag gick vidare till andra intressen. Men nu, 40 år senare, som en ensamstående man med ett överskott av fritid och inte mycket att göra med den, väcktes mitt gamla intresse till metalldetektering till liv. Speciellt efter att ha kollat på några YouTube-videos, populära kanaler dedikerade till hobbyn och sett vad andra hade upptäckt begravt strax under ytan. Som gamla mynt, gamla reliker, dyra smycken och så vidare. Min gamla detektor var borta sedan länge, men inget hindrade mig från att köpa en ny, mer avancerad, och det var precis vad jag gjorde. Efter att ha sökt runt online efter en modell som passade både mina behov och min budget, bestämde jag mig för en Garrett Ace Apex på grund av dess höga betyg. En bra, prisvärd, multifrekvensenhet med många funktioner som gjorde den mångsidig och lätt att använda. Jag investerade också lite pengar i ett litet skattjägarkit. Ett kort grävredskap som liknade en blandning av en trädgårdsspade och en kniv. En metallprob för att lokalisera mål under ytan. En batteridriven stavliknande enhet som i princip var en minidetektor. Och en liten påse att förvara mina fynd i. Allt detta kunde bäras på ett bälte. När min nya detektor kom tog jag mig tid att bekanta mig med den, läste bruksanvisningen och testade den inomhus för att få en känsla för dens olika funktioner. Jag lärde mig hur man optimerar dens inställningar för bästa resultat på olika typer av terräng och vid sökning efter olika typer av begravda föremål. Jag lärde mig att identifiera olika metalltyper baserat på tonerna
enheten skulle sända ut när jag passerade spolen över dem. Och hur man särskiljer mellan järn och icke-järnmetaller. När jag kände mig bekväm med min nya maskin var mitt nästa steg att prova den utanför i min trädgård. Det var samma historia som när jag var 12. Några nyare mynt, ett par bitar av billiga kostymsmycken och en massa skräp. Mitt hus ligger i en förort som utvecklades på slutet av 1970-talet. Så det var inte troligt att jag skulle hitta något särskilt gammalt där ändå. Jag behövde prova några äldre platser för att göra mer intressanta fynd. Stadsparken härstammar från slutet av 1800-talet, så jag åkte dit först. Tyvärr var jag inte den första metalldetektoristen som hade tänkt på den tanken. Och platsen hade redan plockats ganska ren. Det finns några äldre hem i mitt grannskap som skulle ha varit perfekta. Jag frågade hemägarna om tillstånd. Men kanske inte helt förvånande är många människor ganska skeptiska till att en främmande man ska gräva massa hål i deras trädgård. Trots att jag hade lovat att jag skulle dela vinsten på det jag hittade med dem. Jag gjorde lite forskning om områdets historia för att försöka hitta några bra platser att detektera. Tyvärr har min stad blivit ganska moderniserad och ombyggd. Så förutom parken fanns det inte många offentliga platser att leta på här. Jag antog att jag inte skulle ha mycket tur med att detektera lokalt. Så jag började vänja mig med att köra ut ur staden och undersöka de närliggande samhällena. Letade efter platser som kan härstamma från förra sekelskiftet. Såsom gamla parker, lekplatser och så vidare. Jag fick äntligen jackpot på framsidan av en gammal, länge övergiven kyrka. Och hittade mitt första betydligt gamla mynt från 1904. Den var ganska sliten och inte i bra skick. Men det var fortfarande spännande att hålla något som förmodligen hade varit i marken i över 100 år. Imponerande att veta att min hand var den första att hålla den sedan dess. Jag har hittat några gamla mynt sedan dess. Och även några intressanta klenoder. Som hästskor, gamla mässinglås, handsmidda fyrkantiga spikar, skelettnycklar och så vidare. Men förra gången jag åkte ut och detekterade för 5 månader sedan hände något störande. Något som förstörde hobbyn för mig. Något som fick mitt blod att rinna kallt. Något som fortfarande skrämmer mig när jag tänker på det. Det var sent i juni, strax efter sommarens början. En underbar solig dag. Inte för varm, med en behaglig bris i luften. Jag satte min bil på en av mina vanliga turer och försökte hitta några nya, orörda platser. Jag var i en ganska lantlig omgivning, ungefär en halvtimmes bilresa norr om min stad. Mestadels jordbruksmark. Det fanns några hem och ladugårdar här och där. Enstaka bensinstationer. Men mestadels bara majs och vetefält så långt öga kunde nå. Jag var faktiskt på väg till nästa stad för att leta efter några historiska platser att detektera och njöt bara av den passerande naturen. Men när jag körde förbi ett hus till höger saktade jag ner och tittade närmare. Det var ett skralt tvåvåningshus, mycket förfallet och i dåligt skick. Trädgården var kraftigt övervuxen. En rostig pickup stod på 4 platta ruttna däck i den långa, ogräsinfekterade grusuppfarten. Det såg ut som att det hade övergetts under en lång tid. Detta gav mig en idé. Huset såg ut som att det var minst 100 år gammalt. Om platsen verkligen var övergiven var detta en idealisk möjlighet att göra lite skattjakt på. Inga problem med misstänksamma hemägare att be om tillstånd. Jag var mitt ute i ingenstans, så det skulle inte heller finnas några nyfikna grannar. Den här platsen kunde vara en guldgruva för gamla mynt och klenoder. Jag backade och svängde in på uppfarten och parkerade bredvid pickuppen. Jag stängde av motorn och gick ut och gick upp på verandan för att knacka på och se till att det faktiskt inte var någon som bodde där. Och vid närmare granskning märkte jag att flera fönster var krossade och ingen kom för att öppna dörren. Utan att slösa någon tid gick jag ut och hämtade min utrustning från bilen och började skanna gården. Visionen av uråldriga gamla mynt värda en förmögenhet dansade i mitt huvud. Jag fick omedelbart en signal med mellanton och gick ner på knä med mitt grävredskap. Skar ivrigt ut en rund plätt ur gräset direkt över där jag hade hört pipet. Och efter en minut ungefär höll jag upp mitt pris mot ljuset. En gammal,
ölkapsyl. Men jag var inte nedslagen. Jag hade fortfarande gott om dagsljus och det mesta av gården att detektera. Men 3 timmar senare, med 30-tal hål i marken och inget att visa för mina ansträngningar, är en handfull skräp och inga särskilt intressanta fynd, började jag känna mig lite nedslagen. Klockan närmade sig 3 på eftermiddagen och jag hade inte tänkt på att ta med mig en lunch på min åktur och jag började bli hungrig nu. Jag beslutade mig för att röra mig runt huset och prova baksidan. Jag skulle gräva några hål och om jag inte hittade något bra skulle jag packa ihop och avsluta dagen. Baksidan var mycket större än framsidan. Ungefär 3 tunnland som sträckte sig till kanten av ett majsfält bak till på fastigheten. Det fanns ett ruttet verktygsskjul med ett delvis kollapsat tak på ena sidan. Ett högt ekträ på den andra och mellan dem, mer eller mindre i mitten av gården, stod en gammal tegelgrill. Jag gav skjulet några ytliga svep med min detektor. Men de få signalerna jag plockade upp läste inte särskilt högt. Det var förmodligen bara gamla skruvar och spikar. Nästa sak jag gjorde var att cirkulera runt grillen, svepande över ogräset på marken. Nästan omedelbart fick jag en hög, skarp ton. Avläsningen på min monitor sa att det var i det höga 90-talet. Området för mycket lovande mål. Möjligen till och med guld. Och den låg bara några centimeter under marken. Spänt följde jag ner på knä, skar ut en plugg i jorden ovanför målet och vände på den. Något glittrade med gyllene glans längst ner i hålet bland jorden. Mitt hjärta hoppade till i bröstet. Jag plockade upp objektet och höll upp den för närmare inspektion. Men för ett ögonblick var jag förvirrad. Förvirringen bytte snabbt ut mot skräck och avsmak. Det var en tand. En mänsklig tand. En mänsklig kindtand med en guldutfyllning i kronan. Avstött slängde jag iväg den och torkade hastigt av handen på mina jeans. Jag satt där en stund, störd, och ryckte sen på axlarna med ett skakigt skratt för mig själv. Personen som hade bott här hade uppenbarligen inte haft god tandhygien. Jag tittade på klockan och insåg att det närmade sig 4 på eftermiddagen. Jag bestämde mig för 1 till mål och sen skulle jag bege mig hemåt. Jag närmade mig ekträdet och efter några minuter plockade jag upp ännu en hög signal. Och det verkade vara stort. Jag satt mig ner och började gräva där signalen pipit. Men det var svårt att gräva, för nära trädet fanns det flera stora rötter i marken. Jag var tvungen att stanna och använda den tandade kanten av min handgrävare för att skära igenom rötterna. Det tog mig ungefär 10 minuter, men till slut hade jag kommit rätt djupt ner. Jag kände igenom den lösa jorden med mina fingrar, men kunde inte känna någonting. Jag tog fram min lilla detektor och skannade marken för att hitta min skatt. Den började pipa och jag grävde några centimeter till. Där var den. En platt metallyta. Uppenbarligen inte ett gammalt mynt. Men det kunde fortfarande vara någon gammal relik. Kanske ett gammalt jordbruksredskap eller något. Jag torkade bort smutsen och såg att det var ett cirkulärt föremål som såg ut att vara ett lock till en gammal burk. Jag grep tag i den och försökte vicka loss den från marken. Men den satt alldeles för hårt i jorden. Intresserad började jag gräva djupare för att få loss den. Och när jag kommit lite längre ner såg jag glansen av glas. Det var alltså ingen dryckesburk, men det var en burk av något slag. Min spänning tändes igen. Jag kom ihåg att jag hört ett rykte om att lantisar förr i tiden brukade gömma sina pengar på sin mark eftersom att de inte litade på banker. Kanske hade jag snubblat över någon lång försvunnen bondes livsbesparingar. Jag grävde försiktigt upp burken och fick bort mer jord från den. Det var verkligen en gammal burk. Jag rörde den fram och tillbaka i mina händer och lossade den sakta från jorden, som hållit den dold för gud vet hur länge. Till slut lyckades jag få loss den. Den var tung. Det var något i den. Jag torkade bort smutsen från sidorna och tittade in. Burken var full av buntar som liknade sedelbuntar. Jag är rik. En entusiastisk röst skrek i mitt sinne. Jag försökte vrida upp det rostiga locket från burken, men det satt fast ordentligt. Jag var tvungen att ta fram min fickkniv och
och använda bladspetsen för att lossa kanten på locket. Till slut fick jag bort det och tittade ivrigt ner i burken. Och återigen krossades jag av bitter besvikelse. Inga buntar av kontanter, utan buntar av gamla fotografier. Bunna ihop med ett gummiband. Förkrossad, men fortfarande nyfiken, tog jag ut ett för att undersöka den. Undrade om jag hamnat i någon slags tidskapsel. Det fanns cirka 30 bilder i paketet. Gamla, bleka, svartvita polaroidbilder. Jag bläddrade igenom dem. Till en början bara lätt nyfiken. De första bilderna var på ett förortshus, sett från avstånd. Det fanns en vintagebil från början av 1960-talet parkerad på uppfarten. Bilderna hade tagits under dagen. Inga människor var synliga på bilderna. Jag bläddrade igenom de nästa 3 eller 4 bilderna, rynkade pannan av förvirring. De visade samma hus, fast nu på natten. Alla fönster var mörka och bara verandan var tänd. Jag bläddrade igenom till nästa. Jag stirrade på den och började känna någon olustig känsla. Det var ett fotografi av samma hus, men tagen mycket närmare den här gången. Jag vände den åt sidan till nästa bild. Det var en bild av insidan på ett hus. Förmodligen samma hus som jag sett från utsidan på de andra bilderna. Det var en vy av en mörk korridor. Upplyst av endast vad jag antar var blixten från kameran. Jag blev allt mer störd av bilderna och vände till nästa foto. Den föreställde ett mörkt sovrum. 2 figurer låg under filtar på en dubbelsäng. Känslan av kyla sköljde över mig och mina fingrar blev skakiga. Jag vände tveksamt över till nästa bild. Det var samma säng, men närmare. Tillräckligt nära för att kunna se figurerna tydligt. En man och en kvinna som verkade vara i 30-årsåldern. Båda sovandes. Den okända fotografen måste ha stått precis över dem när bilden togs. Jag vände till nästa bild. Samma par i sängen. Bilden var tagen från samma avstånd och vinkel som den föregående. Men nu var kvinnan vaken och tittade förvirrat upp mot kameran. Hennes ansikte upplyst av blixten. Jag borde ha slutat där. Jag önskar att jag hade gjort det. Men jag vände till nästa bild. Jag framkallade ett ljud som jag inte riktigt kan beskriva. Det var ett kvävt skrik samtidigt som jag drog efter andan. Allt i samma. En lemlästad gestalt låg ner på skrynkliga, blodfläckade lakan. Så illa vanställd att den var oidentifierbar. Stympat kött, ben och hår. Exponerade organ som glänste blött i kamerablixten. Jag minns inte medvetet att ha bläddrat igenom de bilderna i paketet. Min hjärna hade blivit bedövad av chock. Och ändå måste mina händer fortsatt att sortera igenom dem automatiskt. Eftersom att de återstående bilderna för alltid är fastetsade i mitt minne nu. En bild av en bondgård som jag kände igen som samma det jag just nu stod och bläddrade. Även om bondgården var mindre förfallen på bilderna. Bilder av någon smutsig, suddig plats som kanske var en källare eller ett stall eller ett skjul. En arbetsbänk överfull med en osorterad samling av äggade verktyg. Av allt från knivar till sågar till yxor. Alla smutsiga och fläckiga av rost. Eller kanske det var blod. Bilder av osägbar tortyr och kaos. Bilder av styckade kroppsdelar som hänger från krokar som slaktade djur i ett slakteri. Och sen, slutligen, den sista bilden. En bild som för sig själv skulle ha verkat helt oskyldig och oansenlig efter det makabra kaoset som föregick den. Bitar av anonymt kött som rostar på en grill. En mans händer i förgrunden som tar hand om dem och vänder på dem med en tång. En grillfest. Jag stirrade på den i vad som verkade som en väldigt lång tid. Tårar rann ner för mina kinder nu. Jag tittade på den stora glasburken med liknande buntar av bilder. Det verkade finnas minst 2 dussin bilder till. Jag tittade upp med ny förståelse och vände min blick till den förfallna tegelstensgrillen som stod mitt på baksidan. Jag staplade på mina fötter. Förvirrad rörde jag mig nästan som en robot till grillen. Jag kikade ner i den. På botten var en hög av gammal aska
som det nu växte ogräs runt om. Jag sträckte mig ner i den och tryckte en hand i askorna. Jag siktade igenom den, grävde djupare, tills mina undersökande fingrar stötte på något hårt. Jag grep tag i objektet och hämtade upp det från grillen och höll upp det mot eftermiddagsljuset. En förkolad människokäke. Jag tappade den, förlorade sedan kontrollen över min krampaktiga mage. Jag föll på knä och kräktes. Sedan satt jag bara där och grät. När jag samlat mig fattade jag tag i min telefon och ringde 112. Det var sista gången jag någonsin använde min metalldetektor. Polisen kom och genomförde en undersökning. Tydligen hade gården varit övergiven i över 15 år. Ända sedan dess förra ägare, en äldre bonde som tydligen varit en ensamvarg och något av en eremit, hade dött av naturliga orsaker. Han hade varit en krigsveteran och hade ingen brottslig historia. En livslång ungkar som vid alla yttre tecken hade levt ett normalt, fridfullt liv. Utan nära levande släktingar övergavs egendomen när han dog. Ett provisoriskt mörkrum för att framkalla bilder hittades i källaren. Eftersom det uppenbarligen inte skulle varit möjligt för honom att framkalla de här bilderna hos en kommersiell utvecklare. Hittills har myndigheterna kunnat identifiera 8 lokala försvunna personer. Den äldsta från 1966. Med hjälp av bilderna jag hittade. Och därmed avslutat 8 ouppklarade fall. Men det finns minst 20 till som ännu inte har lösts. Men det är inte det värsta. Ni förstår, inte alla bilder i glasburken var svartvita. Några polaroidbilder var nyare och i färg. Sådana som du skulle kunna ta med en engångskamera som går att köpa även idag. Och det senaste fallet polisen har löst var av en tonårstjej som försvann för bara 10 år sedan. Och det var efter den gamla bonden redan var död. Den sista bilden i det ena paketet som jag hade bläddrat igenom var uppenbarligen tagen av någon annan. Mannen som skötte grillen hade båda händerna med i bilden. Någon annan var inblandad. Någon som inte har identifierats än. Någon som fortfarande är där ute. Och där var Storytime slut för denna gång. Jag hoppas ni gillade historien och det var verkligen en oskyldig hobby som ledde till att han upptäckte en hemsk seriemördare. Förmodligen 2. Men som sagt, en var ju fortfarande lös och inte identifierad än. Så det var en väldigt intressant berättelse. Jag hoppas i alla fall ni tyckte om den. Gjorde ni det, glöm inte bort att gilla klippet. Släng jättegärna in en kommentar. Kan vara vad som helst. Och här är dagens sminkning. Mintgrön för att matcha min tröja. Och det var det för mig idag. Vi ses nästa gång. Hej då! Missing someone.